ni två tar nästa kort. Och ni två tar nästa kort. Sen tar ni två nästa kort. Och ni två tar nästa. Och ni två tar det sista kortet. Och vi två. Nej, jag tar Mirella och visar på. Ser alla Mirellas rygg nu? Relativt bra i alla fall. Då ska jag fortsätta berätta lite på Fridas historia här. Det är som en liten massagesaga. Så Frida, hon sprang på stranden med sin bror. Vi vill att ni gör likadant på ryggen. Frida springer på stranden. Och sen helt plötsligt började det regna. Och vinden blåste jättemycket i håret. Sen vill jag att ni berättar vidare på historien. Vad hände sen med Frida och hennes bror? Ja, Johanna. Ja, oj. Ja. Du kan ta vad som helst. Ja. De gick till och köpte glass. De gick. Och Sara, vad hände sen? Hon tappade glassen i sanden. Och sen plockade hon upp den igen. Började äta. Och tog hon upp den. Hittade man någonting? Så tog hon upp den. Sen så simmade hon i havet. Hur simmar hon? Så här. Så. Och sen så började det åska och blixtra. Hur går det till? Vad hände sen? Sen fick hon smörja sig med solkräm för att hon inte fick fränt. Smörja sig med solkräm. Vad händer sen? Sen kom det en björn. Hur gjorde björnen? Den stampar så. Den stampar på ryggen. Så vill jag att ni gör så att ni byter plats med varandra. Så är Louise beredd för att fortsätta lite på historien. Vad händer efter björnen? Solen gick ner. Solen gick ner, och hur går det till? Solen gick ner. Flera gånger. Flera gånger. Och vad händer sen, Frida? Hon blev så rädd för björnen att hon sprang ner i vattnet och vågorna var väldigt starka. Vågorna var starka. Vad händer sen med det? Hon gjorde såna här sandänglar i sanden. Hon gjorde sandänglar, hur ser det ut? Så, sandänglar var det. Plötsligt kom en orm och hon blev rädd. Det kom en orm, hur ser den rörelsen ut? Frida, blev du? Hon halshöjde den. Oj! Halshög ormen som hon blev rädd för. Ja, fast då började hon gråta för den dog. Började gråta. Vad hände sen? Solen stiger upp igen. Solen steg upp. Och sen gick Frida hem med sin bror. Och så käkade de middag.